Agneta Andersson är död blev 62 år. Agneta Andersson vann tre OS-guld i kanot, två i Los Angeles 1984 och ett i Atlanta 1996. För det sista guldet mottog hon bragdguldet ett 996. Det ena guldet 1984 tog hon tillsammans med Anna Olsson i k 2.500 och det andra tog hon själv i k 1.500. 1996 vann hon guld i K, 2.500 tillsammans med Susanne Gunnarsson. Året efter fick duon Victoria stipendiet, numera Victoriapriset. Agneta Andersson vann även två OS-silver och två OS-brons och 1993 vann hon VM-guld. Susanne Gunnarsson skriver i en kommentar till TT, Agneta var inte bara en stor idrottare, hon var också en fin vän. Vi har känt varandra sedan jag var 16 år och hon var 18 år. Vi tog vår första medalj tillsammans 1981 på VM och den sista 1996. Vi har gått igenom mycket tillsammans. De sista 20 åren har vi umgåtts utan kanot. Agneta kämpade in i det sista och det gör så ont. Mina tankar går till Martin och Benjamin. Fackcancer.